Nu har det blivit dags för nya Game On SMS. SMSa ordet vinn till 72070. Varje vardag så drar vi en vinnare. Varje fredag så visar storvinsten. I direktsänd TV har du möjligheten att kamma hem en jackpot på 100 000 kronor. Det enda du behöver göra är att svara rätt på 3 frågor. Och självklart kan du vara med hur många gånger du vill dygnet runt. Så SMSa ordet vinn till 72070. Skynda dig på!